Ja, det var så här att jag är dyslektisk, heter det så. Alltså jag har svårt att stava rätt, hade jag. Men jag tyckte om att berätta när jag var liten, men det hindrade mig. Jag klarade skolan väldigt dåligt. Men sen så började jag teckna och måla och ville så gärna in på det som kallas för HDK i Göteborg, alltså kallades då Slöjdföreningens skola. Jag ville komma in där och lära mig och bli textilkonstnär. Och så sökte jag in i denna skolan och kom på efteråt att det här var ju inte ärligt, för att min man hade målat på en av målningarna, ett par av målningarna som jag lämnade in där. Så kände jag att jag måste gå till skolan och tala om detta. Och jag ville så gärna komma in, och jag hade kommit in. Och jag sa det till min man, och jag sa det till andra, och människor sa till mig att du är inte klok om du gör det, du är inte riktigt klok. Men jag gjorde det. Och det visade sig att jag kom in i alla fall. Men jag riskerade det. Och det gjorde jag ju för att jag ville vara ärlig, helt enkelt. Och jag hade fått förstått det, att det var väldigt viktigt. Sen visade det sig, när jag sedan såg på examensarbeten, som det gick väldigt bra för mig så småningom, inte i början på skolan, men så småningom, och jag tittade på mina examensarbeten, så tänkte jag sen efteråt, jag hade aldrig kunnat gjort detta. Jag hade aldrig kunnat göra de här målningarna, för att jag gjorde dem så väldigt mycket utifrån mig själv. Och jag hade aldrig kunnat göra dem om jag aldrig hade kunnat lita på mig själv. Så att det var liksom vägen för mig till mitt konstnärliga skapande, att jag var ärlig.